äldre svensk historia har danska kungars gloria rätt ofta kastat glans. Vi ser dem ej i Rosalinds, ty den regim vi säkrast minns är Christian Tyrans. Men när vår kung fyllde 70 sist och bjöd på födelsedagsfest, ändrade sig våran syn helt visst, till den gäst vi gillar mest. Det var Fredrik, i ett enda kick hoppade han ur sovvagnsburen och blev centralfigur. Blomman Ingrid fick, den tog Fredrik. Puss vår kung av dotter sin, den kom på Fredriks kin. Den norske kongen som ej ofta sluts i Sveas famn, han spurte, har jag kommit fel, är jag i Köpenhamn på någon slags picknick? Vad är det för trick? Är det Gusti som är syttig eller Fredrik? Herr Paasikivi vid Magnum stod, i vilken två monarker bor, i skuggan snart försvann. Och även Sivard Bernadotte fick denna gång på Stockholms slott ta vackra sken i hand. Vid en kopp te med en ostpirog satt allihop med en gång. På Lejonbacken man plötsligt såg ett par skosynor på språng. Det var Fredrik som till operan gick för att få en smul motion. Det blev repetition till all slags musik. Gillar Fredrik särskilt ifall han får slå till Wagner då och då. Han slängde sin kavaj och gick så häftigt till attack att partituret sprack och hovkapellet sade ack. När de hemåt gick var varenda prick ut i hela basset du och bror med Fredrik. Sen med solisterna han gick att äta lunch, men tid de fick till operakändaren. Är inte någon restaurant för en stackars fattig musikant, men Grande tog mot dem sen. De frågat vem som för notan stod, ja man vet hur konstnär är. Då ropa herr Einar Larsson, motstödd av operan som här är. Det gör Fredrik, han är flott och skick. Han har inga operagage, men han har appanage. Hel och halvan gick, pers tog Fredrik. Hovsångarna fing och lov att gå omkring med hov. I dennas komplimanger, både prosaiskt och vokalt. Vi vill just stiga upp en pall och klappa en kollegialt. Du är en trevlig prick, hjärtligt tack och tick. Sa Britta Hertzberg och hoppa upp i knät på Fredrik. Men kulmen av det stan därpå, på operan skulle Fredrik slå med häpnad släkten sin. Kong Christian stod vid höjen mast, kong Fredrik stod stadig fast, han bara stod vid pinn. Slidkniven dinglade hotfullt och det var rätt många minsann som tänkte detta kan bli en chock. Alla Christian Tyrann, stans musikkritik upp i limning gick. Wagner är nog bra, men tacka vet vi Fredrik. Kutt och flick till lätt, tappa huvudet. Bredvid Kajsas rullade de som förr på Stortorget. Vårt hovkapell sig åt musik som aldrig ägnade. De svettades i tron att Dannebråga regnade. Från fiolen gick man till man en nick. Allt går bra ifall vi inte ser på Fredrik. Musikkritiker beniga, för en gångs skull var eniga trots olik temperament. Herr Teddy Nyblom sammanflöt och näsduk jämte åsikt böt med Moses pergament. Men Pettson Berger i himmelrik smålog som skeptisk augur. Att inte jag skriver om musik nu för tiden är nog tur. För vår Fredrik som en lager fick, bredvid vilken kungakronan var en vissen prick. När han for vår påg, hela Stockholm låg som en matta på perrongen vid hans extra tåg. Prins Bertil sa till pappa, onda aningar jag har, att han tar Skåne, Halland och Blekinge med sig när han far. Men från Ingrid gick det är en liten nick. Det finns också en som dirigerar Fredrik.